Inne i Elfenbenskustens urskog ligger en stad som bebos av flyktingar från inbördeskrigets Liberia. Liberia koloniserades en gång av frigivna slavar från Amerika. De hade med sig sin musik som låter lite grann som amerikansk gospel. Den har alltså gjort en sväng över Atlanten och tillbaka till den afrikanska myllan. I Afrika är det kvinnorna som utför det mesta hårda arbetet. De hämtar vatten, odlar mat, lagar mat och tar hand om barnen. Och det är också kvinnor som står för den mesta musiken. Körsång hörs överallt. Afrikansk musik kan ibland vara svår att ta till sig för en utomstående därför att den ofta är polyfon och polyrytmisk som det heter. Det betyder att en sång kan innehålla flera melodier och rytmer som slingrar sig runt varandra utan att någon dominerar. Musiken har nästan alltid en social funktion. Man har olika musik för olika tillfällen, men också olika musik för män och kvinnor, jägare och krigare och så vidare. Arbete och sång hör ihop i Afrika.
När man sjunger går jobbet lättare och det förstärker också känslan av samhörighet. De här kvinnorna håller på att bereda palmolja. De tar frukterna från oljepalmen, rensar dem och hackar sönder dem. Där kvinnor arbetar på det här sättet saknas männen nästan helt. Arbetet och sången blir en ren kvinnoangelägenhet och intäkterna från försäljningen av oljan går till kvinnornas eget kooperativ. Liberias huvudstad Monrovia är inte vacker att skåda. Sönderskjuten och trasig efter flera års våldsamt inbördeskrig. Men gevären har tystnat och de människor som överlevde massakrerna har idag fullt upp med att försöka återskapa en normal tillvaro. Jakten på normalitet överskuggar allt och affärsverksamheterna blomstrar. Liberia är ett land med en ung befolkning. Det är sällan man ser riktigt gamla människor här. Musiken som hörs på gatorna är starkt påverkad av västerländsk popmusik, men den har ett omisskännligt afrikanskt beat. Precis som idrottsmännen som tränar improviserat på gatan spelar banden var helst de kan. Låten handlar om Ecomog, den västafrikanska fredsstyrkan som gjorde slut på inbördeskriget här. What do we come together now? Discrimination cannot solve our problem. Our people, come on, listen, cannot solve our problem. I say, let us come together and live in peace. Peace we want. Let's come together and live in peace. The Ecomog waiting for peace. Ecomog waiting for peace. General Kwendu Kim for peace. General Dugunyago Kim for peace. Kopolati Kim for peace. General Baku Kim for peace. General Orori Kim for peace. John Shagaya Kim for peace. John Mike Nayaga Kim. Yeah, put the wheel on fire.